men otroligt. Och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video här på min kanal. Ja gud ja. Nu är klockan så mycket som 19.00. Och det innebär då givetvis att EA har släppt någonting förhoppningsvis intressant. De har ju släppt massa nya Summer Heat-kort och, så och sånt. Så jag hoppas innerligt att det har kommit. De har ju släppt nya Heat-kort och sånt där nu i Objectives, SPC och allt vad det kan vara. Så jag hoppas ju verkligen på någonting intressant. Prenumererar ni inte sen tidigare så gör gärna det, gilla videon och kommentera någonting trevligt. Och så ska vi helt enkelt se vad de har släppt idag. Jag hoppas ju innerligt att de släpper anfallare nu. Vi har tillräckligt många bra mittbackar, vi har tillräckligt bra många, många försvarare. Så jag vill se något utöver det vanliga. Jag menar Dembele, Ribory, det är roliga kort i Slatan var roligt, Bruno Fernandes var kul, Mandy var bra. Det är liksom bra spelare de har valt, så jag hoppas att det kan vara någonting kul, någonting som kan få oss att vilja spela det spelet mer. Min, eh, nu ska vi se här innan vi går in, nu är klockan prick 19.00. Vi har sålt vår Maldini, vi har sålt våran Roberto Carlos eftersom vi nu har Mandi. Jag har Varan, eh, som jag möjligtvis kommer uppgradera till en Ramos. Varan är givetvis dyrare och högre ratad men alla säger att Ramos bättre så vi får se hur det går. Nu får vi se och hoppas på någonting fett. Ooh. Ah, inte five-store wegfoot. Ja, oh, detta är ett bra och roligt kort alltså. Men jag har Neymar. Det beror helt och hållet på vad han kostar. Tre stycken Mashis också missar jag fullkomligt. Oh. Alltså ge dem 5-star foot, ge dem 5-star moves Varför inte? De förlorar inte något på att faktiskt göra dem till det. Tvärtom. Vinicius, alltså det är jättebra kort. Hade jag inte haft Nimara kanske vi hade gjort honom, jag vet inte. Men sen å andra sidan hade jag hellre gjort Ribéry över honom. Vi har fortfarande Paulinho 74-ratad. 85. 285, 85 alltså. 270 170 kanske, så det är... Oh. Verkar vara ett väldigt skry kort. Han är brasse. Jag fattar inte. De, de ska han honom 5 star weakfoot bara. Bra spänst. Bra uthållighet. Helt okej. Okay, stark. Bra rörlighet. Bra balans. Reaktionerna är bra. Bollkontrollen givetvis. Hör bra som helst. driblingen också. 87 avslut. Kunnat lite bättre uh, avslut givetvis. Uh, 95 i skottkraft. Väldigt snabb. Det är ett väldigt bra kort. Jag kommer dock inte göra honom. Så det är lite tråkigt. Jag har ju konsten till att göra honom men på riktigt. Kommer jag använda honom? Jag har Neymar, röd. Han är den bästa vänsterytan på spelet. Det finns ingen anledning. Jag klagar inte. För jag ser det fortfarande som en bra spelare och det är roligt att de, att de ger oss fler anfallare. Men i mitt fall så har jag ingen nytta av honom. Så... Det är lite tråkigt. Jag fattar, att de måste, jag fattar att de måste ge oss spelare som alla kan göra. Vinicius han inte... Vet, vet inte som om han är meta. Jag tror inte ens han är det. Är alltså Hade han haft Fivestar Wickfoot, Fivestar Skillmove så hade det varit någonting Men det har han inte. Och jag fattar inte varför de inte ger det. Makes no sense. Två 85 dock. Skott med utsidan. Har han visserligen. Så det är ju ett plus. Jag är alltså två år äldre än vad den här killen är. <laughs> och här sitter jag hemma i min shake. Jag tänker ju lite for the sake of it. Hmm... Som denna. Varför gör de inte Fife Stor för och Five skill moves? Alltså Vinicius kan vara hur bra som helst. Uh, Paulinho. Kimpemba har jag inte gjort heller. Det är väl om jag någon gång får för mig och faktiskt Typ göra ett andra lag. Om jag då bara vill ha skoj på spelet. Det är klart att det är en sån där SPC. Så när Real vinner så får ju Vinicius Junior en boost. Förlåt. Men det var, det var roligt. Jag märkte det nu. Jag höll på att rendera videon. Och så märkte jag bara, åh oh, vad dum jag är. Jag kan inte lägga upp den. Så som tur är så är det klart att vi kommer göra Vinicius. Tack. Där har vi det klart. Äntligen, vad skönt. Det är klart att vi ska göra Vinicius Junior om man då Kommer få en upgrade om de nu vinner vilket vi hoppas då givetvis. Men det är nice. Jag har ju liksom Nani och jag har ju Perisic De har jag liksom redan i klubben. Nej, jag vet att jag tror jag får avvakta med honom. Lite Lokey besviken men äh, Paulinho. Alltså har ni gjort den här eller? 83-83 83-83. De kan ju visserligen ha släppt här också. Mm, nej, jag har gjort allt här. här. Monday, Ibrahimovic. Eh, vi har givetvis Pope på gång och Mbappé. Och jag har Nimar och alla de här lirarna så jag kommer inte göra dem. Jag tror bara härefter så kommer jag göra metaspelare. Så jag är lite lowkey besviken ändå än på att det blev så här. Jag skulle visserligen kunna köpa in en Ramos nu. Eh, tror jag kommer att sälja Varan. Det, det kanske är lite onödigt att göra det. Jag vet inte ens vad Varan kostar. Ni får gärna kommentera här nere vem vi ska värva. Många säger Hullit, många säger r Jag vet inte den som jag vill lägga 6,5 nästan 7 miljoner på vanliga middagar. Alltså när jag har en team of the Ronaldo. Eh, som dessutom är min favoritspelare in real life. så att säga, 1.595-1.545 var han billigast. Så vad han kosta kostar. Det är så pass alltså 1,6 miljoner. Om jag listar min för 1.570 så lär han säljas. Så gör vi 1.570 och vi har gjort ungefär 100K på honom. Men sen visserligen så har vi förlorat väldigt mycket coins på andra spelare. Alltså. Det gör inget, men vi går in och köper en Ramos illa kvickt. Vet inte vad Ramos kostar, för han är betydligt billigare vet jag än uh, Varan. Men kanske inte så mycket, han kanske gått upp i pris, jag har ingen aning. Jag hade Ramos 93 högerbackskort som uh, var otroligt bra. Jag trodde inte, uh, alltså jag har typ inte spelat med en bättre försvarare förutom Van Dykes. Fundax um, team of the year då. 1, 2, 14. Så vi köper Ramos för 1, 199,000 då. Och sen så kommer givetvis våran Varane och säljas också. Så vidare han inte redan har gjort det. Nej, så vi har ytterligare 1,5 miljon. Så 5 miljoner coins kommer vi ha i banken. Uh, och nu har vi då Ramos också. Uh, förhoppningsvis får vi Får vi se om Ramos lever upp till hypen annars så säljer vi honom igen. Eh, och så får vi se hur det går. Men alla säger att Ramos är bättre än varann så varför inte. Eh, likadant Kante. Jag skulle kunna sälja Kante och köpa in en Vera Prime moment som jag vill det. Eh, skulle kunna sälja en team of the Ronaldo men jag vet inte riktigt vad mer jag ska göra. Den BLS-kort gjorde vi då i förra videon givetvis. Uh, fem matcher, två mål, tre assist. Han är riktigt, riktigt bra. Metaspelare, five-star foot, five-star moves. De borde gett Vinicius Junior det också tycker jag. Uh, men som, som sagt, nu har vi givetvis Nani. Vi har en, uh, var är han ens? Var är Peresic? Här har vi han. Så vi har liksom Parasitch också som då ska i regel vara bättre än Vinicius Junior tror jag definitivt. Som ni ser detta kort är helt sjukt. Jag har dock inte spelat med det. Med detta kortet. Det är killen vars konto hade det innan. Som har lirat. Sancho Modric har vi. Vi har också Edo i Edo så Edom också folk är bäst på spelet så det känns lite waste och kanske ha. Alltså förstår ni? Om inte vi nöjer oss med Ramen så kör vi med Eder. För Eder har jag spelat med hur många matcher som helst. Och jag vet hur duktig han är. Så att egentligen behöver jag inte ha någon. För Eder militär han är så bra så det känns dumt att inte nyttja honom liksom. Uh, Trent kan vi givetvis köra här. Men som sagt jag har coinsen för att kunna köra med honom. Och uh, jag vill köra med de bästa spelarna jag bara kan. Neymar är uh, nog spelets. Eller lagets bästa spelare tillsammans med Mbappé. Eh, Ronaldo kan man snacka om. Jag kör han som högerkamp och Eusebio som i en 4 2 3 1 Så de nyttjas ju givetvis inte lika mycket som ja, Neymar och Mbappé kommer till nytta. Kevin De Bruyne hur bra som helst. En av spelets absolut bästa spelare skulle jag säga. Eh, trodde inte jag skulle gilla honom men han, eh, han är hur bra som helst. Så jag tvivlar på att jag kommer att sälja honom. Kante, Han är bra men eh, om jag då vill testa en ny spelare så kommer jag faktiskt ta och sälja Kante och köpa in en Patrick Vera Prime Moments. Eller kanske, bara kanske en Hullit. Eh, Sen är givetvis Kante den defensiva stabila eh, försvararen jag har då. Och hon är lite mer offensiv. Så att det kanske är bara bra om jag behåller Kanté. Eller om jag då köper in VR. Så. Så här ser det ut för tillfället. Zlatan har inte kommit till användning ännu. Möjligtvis vi kan köra honom så här och köpa in en Hernandez. Tillfället Och testa Zlatan. Kanske Weekend League eller någonting. Men för mig idag, här idag, så håller inte Vinicius Junior. Jag gjorde Den Bele men det var för att han var meta och jag vill gärna se mer metaspelare. De får gärna vara anfallare, CM, CDMS eller så vidare. Så jag kan göra dem så att de kan spela i mitten. För kantspelare, de är jag rätt färdiga med just nu. Kanske köper in en uh, team of the year Frankie de Jong och en team of the year Messi testar dem också. Ni får kommentera här nedanför vad ni vill se. Jag har faktiskt inte planerat allt för mycket, men som i gårdagens video så länkar jag denna. Jag kommer ha den länkad nere i beskrivningen. Samt mitt mobilskal, så är ni intresserade av att kolla in vad jag har för produkter här i setupen. Nu till nästa video jag då släpper kommer jag då alltså länka massa andra grejer vi har här. Kanske denna armen eller någonting. Men kika in länkarna i beskrivningen om ni själva är intresserade. Så nu har jag inte mycket mer att säga. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och så ses vi som vanligt i nästa video. Fin kille, fin tjej. Jag gud ja. Hejdå.